Vi behöver 4 till. Det måste vara de bästa. Johannes Björk. Han är given. En sann konstnär. Det här var Marcus Haraldsson. Lever han? Mm. Vi tog en öl häromdagen. 10 000 volt. Fy fan du. Då är vi 5. Vi behöver en till. Anders. Honom får vi aldrig loss. Han har fått fast jobb. Va? Filharmonin. Va? Man måste leva på något. Ibland får man hora. Fy fan för Haydn. Tack! Hörde du där borta på timpanin? Du var för tidig. Jag är exakt på slaget. Ja. Du ska vara på slaget. På slaget. Igen, takt 9. Ja, tack. Vet du vad klockan är? Jag tänker du kanske har finsk tid. Du slår en hel timme för tidigt. Hur svårt kan det vara? Igen då, takt 9.